vara svårt. Det är svårt, ja. Ja. Jag förstår det. Det är lätt att det kommer slå ett fel vinkel för dig. Ja, jävlar så knalligt då. Ja, det är ju lite trail-träning liksom. Balansträning på något sätt blir det ju. Jobbigt. Så det är därför vi är här. Och nu börjar det liksom krokna i underarmen. Ja, exakt. Ja, man tar sig fram, men det går inte så fort. Ja, verkligen. Alltså, jag är djupt imponerad. Att du tog upp det för den här lilla backen där, vänster. Den är inte alla som grejer ens, liksom. Så det är skitbra. Mm. Ah. Epa. Ja, vi ska se det går. Tappar du balansen eller vad var problemet? Ja, jag stannar ju där. Det är banken då. Sluta! Ja, den är... Jag förstår det alltså, det blir ju sjukt. Det måste vara sjukt jobbigt så här i en uppförsbacke, för då kan ju vi jobba med att klämma knäna liksom. Ja. Det var det så jävla mör i underarmarna som orkar inte koppla längre. Nej, precis. Bara att göra det du gör är ju en enorm prestation. Skulle tro det. Ja. Men det går ju sjukt, alltså när du väl har fart lite grann och du känner dig trygg, då går det ju som vilken annan åkare som helst. Så det är ju, fan du är ju verkligen där Jocke, du är ju duktig alltså. Du har ju åkt hoj på alla möjliga sätt innan. Ja, det är landsväg och bana liksom. Ja, du har det i dig liksom, då spelar det ingen roll. kerran lyötte. Okay. Men det är så här. Jag lovar, det är så bara för att det är nytt. Du spänner dig som ett jävla hjul liksom. Men det är bra träning. Ja, skojar du. Men vi kännas imorgon. Ja. Tack. Nu svettas han. Ja, skojar du. Helvete. Åh, fy fan. Jag har fått av handskarna. Vad gör du va?